Tack Gud för allt gott du skapat, för att vi ska ha det bra. Gud har skapat solen för att den ska värma oss. Gud har skapat land och hav. Gud har skapat alla växter och djur. Gud har skapat människan. Hela livet är en gåva från Gud. Även regnbågen är ett tecken från Gud. Tack Gud för hela din skapelse.